Hur har det gått? Bra. Jag tycker det har gått bra. Jag tycker det kom till oss ganska sent igår kväll. Då satte det sig liksom. Då kom vi fram. Så det känns bra. Man testar ju så fort man får massa spår så testar man av dem. Så här, men håller det här, löser problemet liksom. Vi kanske inte kom på spår som var på samma nivå. Så att vi kunde mäta någonting med det här spåret. Så att alla föll bort ganska naturligt och då var det ganska självklart val. Det man har valt är det man väljer bort när man väljer någonting så att säga. Och det får man ju ta ett beslut. Det måste man göra. Manpower, de är marknadsledare i Sveriges största bemanningsföretag. Det är ett bemanningsföretag. Vad folk får syn på bemanningsföretag. Hur ser man på bemanningsföretag? Hur ser man på manpower? Hur ska man angripa problemet att vi får inte in tillräckligt mycket CVs från kompetenta personer? Varför får vi inte det? Där någonstans liksom. Vilken väg tar vi? Där har svårigheten liksom varit. För att dra en riktig klyscha så känns det som att man har gått ganska mycket från hopp till förtvivlan och tillbaka igen. Men det går ju upp och ner. Vi tycker att vi lyckas. Sen så får vi se vad juryn har att säga, självklart. Men jag tror vi kan alla tre gå upp stolta över det gjort och känna att vi är bra ifrån oss. Vi väver in alla målgrupper. Vi får in allt under ett och samma koncept, ett och samma paraply. Strategin har vi. Och sen så tycker vi att den är långsiktig. Den håller höjd. Och det är väl i helhetsbilden på att uppfylla dem till, så är det en ganska bra helhet. Nu ska Åkestam Holst redovisa sitt arbete. De har 10 minuter på sig, inklusive alla frågor från juryn. Vi kör igång. Välkomna in i fabriken. Bara för att rekapitulera, vad var uppdraget? Jo, det var att vi ska öka antalet inskickade CV. För att ta det väldigt sådär. Manpower är ett företag som bara hyr ut receptionister. Och Manpower är ingenting för mig. Det är lite den bilden man har. Det är lite lågkvalificerade jobb och jag tror inte att det finns något för mig på Manpower. Attitydproblemet beror troligen i stor del på att man inte riktigt har koll på vad Manpower faktiskt står för och gör. Så vi är Manpower. Ja, det första vi kom fram till är att ni är Sveriges största bemanningsföretag. Det innebär en ruskig massa kompetens. Vi ska genomföra en kampanj där vem som helst kan utmana Manpower på vad som helst. Vi tänkte samla det under konceptet Manpower utforskar möjligheterna. Vi har en utmaning. Vi kommer få in utmaningar från svenska folket. Som kan vara starta ett land eller bygga en snögubbe på Nordpolen eller vad det nu må vara. Vi öppnar upp rekryteringskampanjen så att den syns i till exempel print. Bara för att vi kan tänkte vi bygga en snögubbe på Nordpolen. Just nu rekryterar vi projektledare och så vidare till det här. Gå in på manpower.se och anmäl ditt intresse till att åka till Nordpolen med oss. Det kan te sig i gerillakampanjer. Vi ställer ut 1 eller 2 meter höga snögubbar på stan. Så sitter en liten lapp i där det står: vill du vara med oss och bygga en 23 meter högre snögubbe på Nordpolen? Gå in på manpower.se. Vi vill uppfattas lite mer som en visionär, en utmanare, en nytänkare. Jag jobbar på Manpower. Det var vi som byggde den stora snögubben på Nordpolen. Säger den Manpower-anställda som är uthyrd till TV. Om vi tänker oss att jag är en 30-årig tjej som sitter fast på en ekonomiavdelning. Det har inte hänt så mycket på ett tag. Jag vill ta ett steg vidare. Att Manpower bygger världens största snögubbe. Vad är det som ska trigga mig då att lägga in min CV? För måste vi ta lösningen att snögubben kanske inte är för tjejen som är 30 år som sitter och skriver ut på stolen. Men då får man tänka så här, vad är grejen för tjejen som sitter och är 30 år och skriver ut på stolen? Hur var responsen från juryn? Var de liksom stenansikten? Ganska mycket stenansikten, ja. Man kände på något ställe att ja, men där fick jag mer än lite grann. Men på andra så var de lite mer frågande. Vad känner du, marknadschefen, han är ändå nyckade personen så där på något sätt. Nickade han gillande? Jag såg hans mål igen. Du gjorde det? Definitivt. Perfekt. Får vi se hur det går? Då lämnar vi betygen först och så har vi en kort motivering sen tycker jag. Strategi, kan juryn avlämna sina betyg?
4, 3, 4. Tack så mycket. Kreativ höjd. 4, 5, 5. Långsiktighet. 2, 3, 3. Och helhetsbetyget. 4, 3, 3. Vill juryns ordförande säga någonting? Ja, det kan jag göra. Och som juryns ordförande så tycker jag att det här var ett väldigt spännande förslag. Jag tycker ni har gjort en otroligt bra analys över vårt problem och vår utmaning. Jag tycker ert förslag driver och tar hand om strategin på ett bra sätt. Kreativiteten är jättebra, det tar tag i mig, det skapar engagemang och ger stora möjligheter till dialog med både kunder och kandidater och jobbsökande. När man tittar på långsiktigheten så tror jag att det kommer bli svårt att hitta intressanta snögubbar i framtiden. Jag tror så att säga att snön kommer smälta med tiden. Men jättebra, ni har fått väldigt höga betyg tycker jag. Riktigt bra jobbat. Jag skulle vilja se mer av vad ni kan och vad ni har i bagaget i framtiden. Jag skulle vilja lägga till också att det var en härlig informationsinsamling, en professionell informationsinsamling som ni hade gjort där. Ni hade gjort intervjuerna måste jag säga. Som inte bara gått på måltjänster utan frågat. Jag tror att grunden för en bra strategi är en riktigt bra analys. Och det var vi ju fullständigt ense om i gruppen, att det här var ett otroligt bra analysarbete. Sen tror jag att ni hade behövt tänka mer lite varv till när det gäller att ta den här strategin från varumärkespositionerande till att verkligen plocka ner på vad betyder det här för individer. Det är lite svårt att se att ni skulle nå det här CV-målet med den här kampanjen. Men... Tack så mycket! Tack. Jag tror lite att juryn underskattar långsiktigheten. Ja, det är sant. Men det ska man säga, juryn kan inte sitt jobb. Juryn ska bytas ut. Det är snarare att vi inte lyckades få fram långsiktigheten i det vi sa. Vi kanske snöar in för mycket på snögubben, på vårt exempel. Och inte visat tillräckligt mycket på övrig potential. Men hur känns det i magen? Hur känns det i magen? Man får se, det kanske kommer då. Vad tror ni, går ni vidare? Han vill ju se mer så. Precis. Juryns betyg var så pass höga att Åkerstam Holst blev en av de 4 byråerna som går vidare till omgång 2. I det här huset här, Fiskargatan 8, bor AD&D. Nästa vecka ska vi följa AD&D. Häng med oss då också. Vi ska prata om det här till att börja med. Och vi ska upplysa er med en universell sanning. Mamma är arkitekt och pappa är psykoanalytiker. Så det är liksom över medelklassen och de stora visionerna. Jag vet att när jag gick i mellanstadiet så sa att då ska jag bli, när jag blir stor ska jag bli reklamtecknare. Man får väl göra rolig, intelligent reklam som blir attraktiv att ta del av istället för som plågar. Vad har varit höjdpunkten i din karriär hittills? Det här. Och innan det här, vad var då höjdpunkten?